Ja men se, god morgon, god morgon! Kringland från på grund av anledning Hunter Call of the Wild. Denna ala morgon, Silver Ridge Peaks. Jag tänkte som så här att nu är vi här nere någonstans. Vi kan väl snubbla upp här längs höjden och mot det här frågetecknet. Det blir väl alla tider som en liten morgonpromenad. Buffelbössan, semiautomaten. Katcha tåren ifall vi skulle hitta några galna kalkoner. Ja, och sen så fick vi med oss pistolen också. Vi vet ju inte, det finns ju faktiskt tumör här uppe i bergen. Jaja, vi snubblar vidare längs vägen och ser vad som händer. Gillar ni när på grund av anledning spelar Hunter Call of the Wild, så varför inte en tumme upp på klippet om ni tycker det är kul. Jaja, då kör vi kaffe, ägg, bacon, bönor. God morgon. Jassar du ihop här uppe? En morgonrekyl i axeln är aldrig fel. Dessutom, tjena. God morgon. Ursäkta att jag störde i frukosten. Ber så mycket om ursäkt. Där. Ja, där borta har vi en bison. Hallå? Har du... Alltså. Men... Jaha. Ja. Då börjar vi med att samla upp det här som ligger här och skräpar. Vi börjar med en guld. Tackar, tackar. Och en silver. Tackar för det. Här borta har vi en till som ligger och skräpar. Också en silver. Var det någonting som gick ner bortåt här innan det började flygas kors och tvärs? Ja, vi löser det här också. Där nere har vi en bison i alla fall. Och ett jäkla... Vi har flera bison här nere. Och jäkla kalkonkacklande. Okej, vi börjar med kalkonen. Du där. God morgon på dig också. Ja, det ligger säkert en hel hög till kalkoner här uppe i... Här uppe på kullen och skräpar. Jaja, vi kommer till er också sen. Jag pratar om bisonen. En guld, light brown. Ja, 9,5 kilo. Den tackar vi för. Så hade vi lite blodspår här uppe också, som jag tror att vi ska eftersöka. Det var ju ett jäkla pangande här uppe. Men visst, här har vi en till. Gick rätt in i granstammen och trasslade in sig här. En silver till. Ja, det får vi ge dig en härlig, bra start på morgonen här uppe i den friska bergsluften. Är det mer kalkoner som sitter och trycker här nere någonstans? Ska vi se, ska vi bara få fram den här. Hallå! Nej! Skit dit då. Ja, men här i slänten så rasslar den sista ihop. Det var väldigt till att springa långt. Det var här uppe vi hade den stora kalkonslakten och sen så har den pepet iväg hela vägen ner hit. Det måste ha varit ett erbarmligt dåligt skott.
Ja, det var det. Men det var ändå en guld, så den var ju värd att jaga efter. Ah, vad vackert. Jaja, nu kan vi inte stå här och njuta av utsikten. Vi har ju ett reservat att avverka. Nu har vi kommit lite ur kurs, men å andra sidan... vi behöver ingen kurs. Vi går dit näsan på... Hallå? Hallå? Dit näsan pekar och det verkar vara uppåt hit ungefär. Alltså... En liten female som står där nere och fnyser. Ja, du får fnysa vidare. Så trasslar vi oss uppåt här någonstans, tror jag. Lite pronghorns. Jag hoppas den där andra inte... Det verkar som den i så fall hade gått i halsen. Ah, ja, det första var väl ett legitimt skott i alla fall. Härligt, fick vi skjuta lite kulvapen så här på morgonen. Mitt inbland träden. Ska vi se om du... det kan verkligen den här varianten fint genom att zigzacka ur bild. Ja, men det var då väldigt okej. Vi måste andas och så kommer du... Så. Där la du dig ner. Tackar! Jaja. Här är du, ja. Bakom trädet. Mm. En guld. Den där gick däremot rätt i nacken. Det var ju inte speciellt snyggt, men ändå imponerande av mig att jag sätter nacken på 140 meter. En guld. Så var det väl någonting mer vi hade skjutit på. Var inte det bortåt här någonstans? Vi får ju se till att lösa det också, hoppas vi. Nej, det var bortåt hit. Här var det jag. Åt precis motsatt håll. Där jassade den ihop. Och det var en patentare även den. I ryggraden. Det var inte snyggt gjort alls, Kringland. En brons. Jaja, som jag brukar säga. Man kan inte vara bäst jämt. Så man får vara bäst ibland. Då snavar vi norröver. Det var ju här vi var för en liten stund sen. Just det. Vi började där och sen så velade Kringlan iväg ner här. Så, nu är vi tillbaka. God morgon och välkomna. Nej, jag orkar inte. Så, då följer vi vägen ner här och så ser vi om vi hittar någonting att avverka. Följ med. Ja. Fnys på du. Står väl mellan de där två då kanske. Vi får se om vi kan komma in lite närmre. Nää! Närmre, det är för fegisar. Så där ja. Jag har en obehaglig känsla av att det där skottet också gick lite högt. Förmodligen i ryggraden. Du har inte gått längre än så. Lägger vi dig där också. Nu med omställd zeroing. Så att, och på ett lite närmare avstånd givetvis. Så vi hoppas lite mer på det skottet. Jaja, då har vi två stycken sömniga klövdjur här framme. Jajamän, här har vi... Det första skottet, det som jag tror gick högt.
Det gjorde vi inte. Eller jo, det gick ganska högt ändå. Men vi missade ryggraden och tog bägge lungorna. En silver, sen här uppe ligger den andra lilla krabaten och vilar sig. Se hur det skottet blev då. Men den här delen av Silveridge Peaks är väldigt dels vacker och dels förmånlig, för det är väldigt mycket öppna ytor, vilket passar mig perfekt som den långdistansskytt jag är. En silver till och den gick lite mer som vi hade tänkt oss. Även den genom bägge lungorna på 176 meter. Ja, det är en strålande morgon. En bra morgon här i Silver Ridge Peaks. När vi snubblar vidare norröver. Nu har vi en kalkon. En ensam kalkon verkar det som. En bit bakom det här trädet. Så att om hönshjärnan skulle vara snäll nog att gå mig till mötes, bokstavligt talat. Där kan vi få in dig på lite närmare håll så jag kan praktisera långdistansskyttet även med hagelgeväret. Vet ju alla hur smutt det brukar gå. Ja, det är bara att spatsera hitåt. Jajamän, välkommen, välkommen. Så ja, flaxa lite. Ja, men nu börjar du väl komma in på en lagom länk kan jag tycka. Så där ja, eller? Okej, det krävdes ett uppföljningsskott så vi inte skulle få ett lika långt kalkon eftersök som tidigare idag. Vi säger så. Absolut. Det var inte den största. 4,5 kilo, en silver. 69 meter. Va, det får vi vara nöjda med. Vi jassar ner här till vattnet och ser om... Ja, det är förmodligen inte ett enda djur här. De brukar ju ha en tendens att lägga benen på ryggen när någon velar omkring och skjuter hagelgevär ut i naturen. Eller också inte. Ah, bufflarna, de verkade... Har vi någonting som... Ja, ah, den där då, 200 meter. Vi tar fram buffelbössan och tänker att det går. Jäklar var den sparka. Gick den ihop? Hallå? Är du en sån där som tänker anfalla om jag inte gör någonting åt det? Eller så gör jag någonting åt det och så tänker du anfalla i alla fall? Ja, ja, ja. Okej, okay. Jag är med. Jag är med. Okej, okay. Nu är det så att ni två... Nu tar vi det väldigt, väldigt lugnt här tycker jag. Så, ni går åt ert håll. Jag går åt mitt. Ja, vänta, du verkar inte gå så mycket åt ditt håll överhuvudtaget. Vi plockar upp dig först här. Men du! Ja, tänk inte ens på det! Försvinn åt ditt håll, iväg med det bara, se så! Chas! En silver, ja, nära håll. 38 meter i vänsterlungan. Då hade vi någon annan som vi sköt på lite mer seriöst. Här borta tror jag. Men där står ni ju och ser dumma ut och idisslar. Ja just det. Om ni går åt ert håll. Det vill säga jag hjälper er lite på traven. Sådär.
Så går jag åt mitt håll, det vill säga samma håll. Ja! Ja, ja, ja. Här. Okej, okej, okej. Jag fattar. Nu tar vi det väldigt lugnt. Så jag brukar säga, ni går åt ert håll, jag går åt mitt. Det vill säga hitåt. Här ligger den som vi sköt i vassen. Den som jag trodde stöp ihop direkt. Det gjorde den inte. Men det var en guld. Ja, 270 meter. Mm. Tog vänster framben också. Men en redig rackarrökare på nästan ett ton. Den hänger vi över axeln tillsammans med alla de andra djuren som vi släpar runt på. Så var det någonting vi hade skjutit på här nere också. Det här får vi också lösa. Ja, den här bestämde sig för att springa kors och tvärs hit och dit genom hela naturen. Det var... Ja. Hallå? Och den sköt vi... Ja, det var en patentare 2.0. Bingo, då pratar vi inte mer om den. Här är ju ännu mer bufflar. Alltså, ni... Står bara här och idisslar. Så där, jag hjälper er på traven också att fly. Så, bort med er. Ja, det här var ju mer eller mindre ett okynneskott, men du bara stod där och idissla. Ja, sen började du i och för sig springa iväg och det var då jag sköt. Så att, okej, det är... jag tar på mig den. Det var nog mitt... Hallå? Ja. Har vi någon som är... Ja, verkar mest bara vara... Det skulle vara du då, kanske. Eller... vänta här, jag tar tillbaka det där. Ge mig kikan. Nej, du var inte heller någonting sådär vansinnigt stort som man... Nej, inte du heller. Det var då, ja, men det var då väldigt vad det var. Nej, det blir inga höga poäng på de här inte. Som om det har hindrat mig någon gång tidigare. Okej, då driver vi både pronghorn och buffel framför oss. Och vi som bara skulle ut på en liten morgonpromenad och så blir vi hindrade i den hela tiden för vi måste stanna upp och skjuta. Ja, okej. Nu vi går fram och ser hur det här skottet tog sig. Och du jassar iväg, buffel. Ja. Om du bara sticker över. Nej, men kom inte tillbaka då. Nej, just det. Just det. Så nu har vi kommit överens om hur det här ska gå till. Där ligger den i alla fall. En brons. Nu låter det som någon är otroligt upprörd. Jo, jag förstår att ni är här även om ni inte fnyser. Ni är liksom inte... Ni är inte de mest osynliga djuren i naturen. Sluta fnys när jag har fått span på... Nej men kringla. Nu tar vi upp rätt vapen. Och... Sådär ja. Vi går zigzag upp för den här slänten. Där var det en hel hög med... Ja. Brukar ju vara så med flockdjur att de är några stycken. Du kanske skulle... Mm. Då har vi två skadeskjutna djur. Ett där och ett där nere vid de träden ungefär. Bra med motion är det ju i alla fall. Precis det som jag behöver.
Så där ja. Djur nummer ett. Hallå. En silver. Ja, fick den i hjärtat. Gick i benet först. Var väl kanske inte den största. 175 meter. Sen ska det ligga någonting här. Om vi bara kan trassla oss igenom den här salladen. Ja, här ligger den. Äntligen. Jag har ränt runt lite grann. En guld. Snyggt. 186 meter. Hjärta och höger lunga. Det är ett skott man får vara nöjd med, tycker jag. Ja, nej men vi... Gud vad jag låter uppgiven och missnöjd. Jag har ju hur mycket som helst att skjuta på den här morgonen. Vi vandrar vidare norröver så får vi se vad vi hittar. Vi ska hitåt. Du är fortfarande på väg åt fel håll, hönshjärna. Ja, så ja. Nu så. Det var en jäkla massa blad och skit. Och... Men nu så. Kanske vi kan... Ja, vi sätter det till. Så. Bingo! Det tog lite smygande och lite... hallå? Det tog lite smygande och lockande, håller jag på att säga. Och så kommer jag älgande genom skogen och så kommer du fram bakom busk. Hur tänkte du här? Ja, kanske inte det vackraste skottet. Jaja, men då fick vi två kalkoner. Här uppe ligger nämligen du och späker dig i solskenet. Ja, en guld på nästan 9 kilo. Ja, det var ju... Det kändes ju lite lyckat att vi lyckades locka in dig. Så ja, nu ska vi ladda om. Och fortsätta uppåt här. Jag tycker att det luktar som en... burk oöppnade vita bönor, så vi snavar hitåt. Ja, men nu har jag smögit väldigt, väldigt länge. Så! En i alla fall. Herregud vad jag har gått på knä och lockat. Vi får vara nöjda med att vi fick en i alla fall. En intressant teckning. En silver. Ja, det är säkert en hel hög kalkoner här ute i snårskogen. Där till exempel. Så där ja. Rätt in i trästammen för dig också. En guld. Hela hagelsvärmen gick i... Hallå? Nej. Gick i ena vingen. Ja, det var ju skönt att vi fick i alla fall lite utdelning på allt det där smygandet som ja, som jag besvarar er från. För så jäkla kul är det inte att sitta på knä och långsamt, långsamt smyga fram i skogen. Ja, men se där ja. Mina damer och herrar, flickor och pojkar, då har vi kommit fram till vårt lunchställe. Jag känner redan nu hur det... Hallå? Jag tänkte ju säga att vi har ju inte sett speciellt mycket rovdjur. Men... vi tar två... Hallå, Kringland, ställ dig upp. Nu är det eftersök. Jaha, då fick vi oss ett rovdjur i alla fall. Det var inte stort och det var inte snyggt. Den hade lika gärna kunnat få springa vidare. Men då så går vi ner här till stugan igen.
och säger som vi brukar att gillar ni när på grund av anledning spelar The Hunter, så varför inte släng en tryck en tumme upp eller släng en kommentar. Så syns vi. Hallå. Kan jag få så där ja. Så syns vi snart igen. Det här var Kringlan från på grund av anledning som har fått den här buggen. Så det låter som jag går i snårskog hela tiden. Absolut, jag får gå in och byta kläder. Så syns vi nästa gång. Tjena!